Jag har bjudit in William Spetz som spelar en av rollerna i den första svenska Netflix-serien Störst av allt. Välkommen hit. Tack så mycket. Och den är baserad på en bok som jag tror många har läst, nämligen Malin Perssons Giolittos bok som du nu också har läst, men du hade inte det när du... Nej, jag är ju ingen sån här storläsare, och speciellt inte när det är romaner som tar tid att läsa. Men jag gick vidare då i castingprocessen, och då hade jag ett dygn på mig, en natt på mig att få in boken. Så jag började läsa den, men jag är alldeles för långsam. Så då lade jag hem det här, vad heter det, Storytel. Ja. Och så fick jag lyssna. Du både läste och lyssnade. Ja, men jag lyssnade, men då var det också så här, det var 20 timmar lästid. Så jag speedade upp, det fanns en funktion att man kunde speeda upp. Så jag lyssnade på Smurf, Störst av allt, första varvet. Men det var du tvungen att göra, för du var ju tvungen att sätta dig in i den här historien som är en skolskjutning som äger rum i Djursholm. Och du spelar då en kille som kommer utifrån, som inte är en Djursholmskille. Precis. Samir. Samir är ju i princip den enda i den här berättelsen som inte kommer från överklassen. Han har sökt sig till det här fina gymnasiet Djursholm från förorten för att kanske bevisa någonting för sig själv och för sin familj. Kanske. Jag tycker att det var en sån spännande figur, just att vad händer när en person söker sig till något annat och något, i hans fall något rikare och något vitare. Finns det något, han känner säkert ett liksom förakt gentemot den eliten, men samtidigt så gör han allt för att få vara en del av den. Så jag tyckte det var väldigt intressant. Kunde du känna igen dig i någonting av Samir? Nej, men han bär ju på en väldigt stor osäkerhet. Det finns ju någonting flyktigt i att söka sig bort också. Och att göra allt för att bli accepterad, samtidigt som man sitter på det här liksom frustrationen och det här liksom aggressionen mot de här rika människorna. Så att, och ändå vill jag vara en av och dem. Och ändå vill jag vara precis som dem. Och hur precis gjorde du då för att hitta den känslan? Man måste ju ofta hämta något från sig själv. Nej, men jag kunde förstå och känna mig och känna igen mig i det här utanförskapet mycket. Att liksom förändras i olika rum. Jag kände igen det så mycket från när jag själv, nu är jag typ 2 år äldre än Samir, men även nu liksom, att jag tror att när man är ung så manövrerar man sig i så många olika rum. Man är med sin familj och man är på fest och man är i skolan och man är bland olika typer av människor, och då gör man också så mycket för att passa in i de här olika sociala rummen. Att nu är jag här, då ska jag kanske prata så här, och man spänner sig liksom på så många olika sätt. Hur och den där är du grejen, nu då när du sitter här? Ja, nu är jag trygg med dig. Så nu kan jag slappna av axlarna. Men Samir hade, jag tänkte mycket på det där. Att Samir, det var som att han spände sig hela tiden. Han kunde liksom aldrig riktigt vara. Och när han kunde vara för korta sekunder, som han är någon eller några gånger under seriens gång, så tar det sig ofta uttryck i liksom aggression. Att han bara liksom, det är som att klämma en finne typ. Vi ska se ett klipp där han... Samir alltså hamnar i ett bråk, ett slagsmål. För den här aggressionen, inte minst med alkohol, tar sig ett utlopp. Ta ut. Jag kan gå själv. På riktigt, jag kan... Hallå, ta ut han också. Kan vi blöda ner hela jävla huset? Vad var det som hände? Ingen fest utan slagsmål! Det här är ju en sån där miljö som man har sett många gånger. Och det är ju många av dem som spelar här. Vi satt och pratade om det. De har aldrig spelat... Nej, det är en väldig blandning av liksom, de vuxna, det är många liksom, dramaten, etablerade människor och många som jag är ju också ny. Liksom. Hur var det att gå från att vara, hela tiden skoja till allting som du har gjort och varit komiker och vänt och vridit på grejer så att det blir lite absurd, till att gå in i någonting som är helt annorlunda? En dramatisk roll. Det var skitläskigt. När jag fick rollen så minns jag det att alla var så glada för min skull, min familj och så. Men jag kunde liksom inte vara glad för att jag var så rädd. För här har man också fått ett liksom ansvar. Att jag kände så mycket med Samir och jag kände mycket för hela berättelsen. Och då finns det också ett ansvar att förvalta det. Och att inte förstöra det. Så att det har varit liksom mycket prestationsångest. Men på ett sätt har det varit så,
så skönt att inte behöva få till något skoj och att inte försöka vara rolig. Att med humor så är det så ofta timing och man ska få till det där skämtet. Och det var väldigt skönt att bara släppa det och bara tänka på vad är det här för person och vad är det här för människa och vad känner han? Så det, jag tyckte det var underbart på många sätt också. För det där är ju intressant, för då tänker jag mig att du måste ha funderat över varför du alltid använt humorn. Mm. Absolut. Och inte tagit fram ditt allvar. Ja, men precis. Och att ibland så kan man också, eller jag har ibland kompromissat med humorn, att om jag spelar en karaktär, då kan man ofta, då är det en sån lockelse i att välja skämtet. Mm. Att okej, det här kanske inte är riktigt som min karaktär, men det är så kul att få till ett skratt här. Så då har man kompromissat bort karaktären ibland. Och här gick ju inte det. Nej. Det var läskigt och kul. Blev det där skrattet förut en slags belöning att du kunde känna att du lyckades? Ja, men det är ju en sån tydlig bekräftelse på att nu lever det. Nu puttrar det, för man känner att någon tyckte det var kul. Mm. Men när man gör en liksom dramatisk scen så känner jag i alla fall inte det själv. Att okej, nu tyckte folk det här var spännande. Eller, det är ju liksom tystnaden är svårare att möta för en person som tvivlar, som jag gör. Gör du det? Ja, hela tiden. Gud. Gör inte du det? Jo, och det kanske är det. Jag tror att man måste det. Ja, man måste för... Delvis i alla fall. Men du, vad har du hittat i dig själv nu när du kände att du kunde... Det var skönt att vila i att du faktiskt kunde spela med ett stort allvar. För du har ju det också, det förstår man ju. Du bär ju på ett stort allvar också. Och jag tror att humor är så starkt besläktat med allvar. Alltså allt jag tycker är kul grundar ju sig oftast i liksom tragik och i smärta. Och om alla är lyckliga så finns det ofta inte så mycket att skratta åt. Mm. Och det är så intressant tycker jag. Jag tänkte på det igår. Liksom när saker händer ibland så kan det ju bli så att man börjar le fast det är någonting jätteallvarligt. Mm. Om någon har liksom gjort illa sig, så fick jag när jag var liten att jag så här... För jag tror att det finns någonting i hjärnan som är så starkt sammankopplat med det här mörkret och det här skrattet. Att det ligger inte så långt ifrån varandra som man kanske tänker. Mm. Samtidigt så har du ju haft roligt. Det har man ju sett när du har gjort dina egna grejer väldigt ofta. Men innan vi lämnar Störst av allt så ska vi se lite mer på där du spelar. Här fick man bara se när du slogs. Ja. Men vi ska se när du spelar. Och du spelar mot Maja. Ni träffas i skolan vid era skåp. Vad kan man säga mer om henne som karaktär? Nej, men Maja är ju hela Störst av allt. Man följer ju Hanna Ardéns karaktär. Maja är med varenda scen helt enkelt. Så hela berättelsen, både i boken och i serien, är ju hennes perspektiv. Och det här är då när Maja kommer tillbaka från sommarlovet. Hon har träffat sin nya pojkvän Sebastian. Och hon träffar Samir efter sommarlovet. Och de har en vänskapsrelation som, där det finns något kanske annat som puttrar också. Mm. Något annat som puttrar. Vi ska titta. Mm. Tja! Hej! Hur var sommaren? Bra. Okej, något som var särskilt bra? Eller vadå? Har du pluggat hela lovet eller? Nej, bara halva. Jag tycker min praktikplats att sköta. Då ska man dessutom läsa läxor med den här. Tja! Tjena. Är du taggad på engelskan eller? Ja, det är bra. Tja! För det finns något som heter sol och bad också. Vad sa du? Vad heter det? Sol och bad. Oh, det där som man gör utanför skolan. Ja, fast jag har talat om livet utanför skolan. Kanske att du kan tänka på när du ligger och solar. Ja, jag är i alla fall inte lika blek som innan lovet. Du, varför ska jag förstöra något som redan är perfekt? Mm. Du sitter och tittar på dig själv. Jag vet att en del bara sitter med händerna för ansiktet. Men jag vet, men jag har ju tvingat mig själv nu. För att vi fick en sån här länk från Netflix att vi fick kolla innan vi började göra sånt här. Och då var det som att jag bara... Oh, gud. Men det är ju jättebra. Det här. Jag har inte sett mer än det här, men det ser ut som du verkligen spelar. Ja, men vad... Ja, men det kanske inte är bra, om det ser ut som att jag spelar. Nej, men att du spelar en annan karaktär. Man är så van att se dig som en skämtare. Ja. Nu spelar du drama. Ja, men det har varit så fruktansvärt kul. Också, här såg man ju lite av Hanna. Och hon är ju helt magisk. Hon är liksom den mest... Hon är den duktigaste jag har fått jobba med. Hon, och det kommer man märka när man ser serien. Mm. Det släpps ju nu. Och jag längtar till att folk ska liksom få ta del av. För hon var med i 30 grader i februari. Och där såg man liksom vad hon har. Men här får hon liksom blomma och explodera på alla sätt. Blev du sugen på att fortsätta med drama? Gud ja, det här är ju det roligaste jag gjort. Mm. Alltså det,
också för att grundberättelsen är så, den säger någonting samtidigt. Jag tycker det är så häftigt när man kan säga någonting som är lite politiskt utan att det kommer paketerat som något politiskt. Det är ett tonårsdrama, det är en kärlekshistoria, det är allt det där personliga med liksom Maja. Men Malins berättelse säger också någonting om liksom ett segregerat Sverige och om destruktiva relationer och om liksom rasism och sånt där. Så att jag tycker att det, jag är så fruktansvärt tacksam att jag har fått liksom vara med på det. Har du själv råkat ut för det? Rasism? Alltså, lite grann. Men jag har faktiskt reflekterat mycket över varför jag inte har drabbats mer. Mm. Och det kanske är för att jag är så här halv vit och halv svart. Alltså jag är liksom lite mitt emellan på något sätt. Och då kanske jag inte blir lika tydligt utsatt. Det var ju en del när man växte upp och så. Jag minns det var en kille i högstadiet som kom fram och sa, ja, men har du sett den där filmen, den där de dödar alla n-ord? Och så tittade han på mig och skrattade och så här. Men jag tror att det handlade mer om manlighetsrollen än vad det gjorde om rasism. För att han var där med sitt gäng liksom och skulle få bekräftelse från dem. Så jag tror inte att det handlade om det. Utan jag tror det verkligen var att han försökte häva sig och då blev det ett verktyg för det. Du har ju en mamma som är från Pakistan ursprungligen. Och man anar ju att det här intensiva sättet att vara och väldigt mycket av komiken kommer från henne. Ja, men det skulle jag säga, absolut. Och pappa är strukturerad. Pappa är strukturerad. Nu höll jag på att säga varm, men min mamma är också jättevarm. Det är fint. Vi har ett roligt klipp för mamma där du ska berätta för henne att hon ska vara med. Just det, i Andra åket. Andra åket, och hon är lite kluven fast ändå väldigt förtjust. Ja. Och vi ska titta. Måste det vara kameror? Ja, men mamma, det är det som är hela tanken. Men jag vill... Kommer det vara en stor kamera som riktas där? Nej! Och så kommer den bara, åh, varsågod. Men och så bara, nu tar vi lite reaktioner på dig. Vadå? Jag menar att om det är resten av scenen, då ska de filma på dig så att du ska reagera på det om de vill klippa in till det. Nej, vadå klippa in? Ja, men det måste de ju få göra. Oj, oj, oj. Det här blev lite komplicerat. Det kommer bli jättebra. Men är det inte som webbserien? Nej, det är fler. Det är 30 personer i teamet på plats. Va? 30 pers. Driver du? Minst. Lägg av. Jag kommer inte imorgon. Men sluta. Nej. Jag är sjuk. Oh, hur skulle du beskriva din relation till henne? Nej, men jag älskar min mamma så fruktansvärt mycket. Hon var ju 19 när hon fick mig. Mm. Så att vi har ju lika mycket en bästa kompisrelation som en liksom mor och son relation. Mm. Hon var ju väldigt taggad. Hon hade några repliker i Största av allt, vad säger jag, Största av allt, Andra åket, som är en SVT-serie som vi filmar säsong 2 nu. Mm. Så hon hade, och du vet, hon var jättenervös men också jättetaggad. Du, jag tänker också på att du började så tidigt. Jag vet inte, du var här väldigt tidigt och pratade om mormor som ofta tittade på det här programmet, men då fanns hon inte längre när du var här. Utan du talade till henne istället. Men jag tänker också på hur man ser till att hålla fötterna på jorden och inte känna att man växer ifrån sig själv eller försvinner från den man verkligen är när man börjar så tidigt. Mm. Har du tänkt på sådana saker? Ja, men jag har aldrig känt att jag har växt ifrån. Alltså, det är ju så fruktansvärt farligt och liksom bli för självupptagen. Men jag tror att min dåliga självkänsla har typ räddat mig från det. Alltså, för jag har så svårt att liksom gå runt och bara, gud vad bra jag är. Jag kan liksom nästan aldrig njuta av någonting jag gör, förutom när jag gör det. Och det låter ju lite deppigt. Men jag tror att hade man njutit för mycket av... Det är som när jag ser vissa på scen. Och det är oftast kanske lite äldre män och på liksom teaterscener. Och så finns det någonting när man ser att de njuter av sin egen åsyn på något sätt. Mm. Att de liksom, vad håller du på med? Och det finns någonting i liksom deras blick att jag älskar att stå här och ni älskar att se på mig. Och det tycker jag är så tråkigt. Mm. Då finns det ingen nerv i det. Då tycker jag, jag såg en sån monolog, jag ska inte säga vad det var. Men då satt jag där och bara, men gud, det är som någon slags
Det här kommer låta jättegrovt, men det blir nästan som någon slags självonani på scen. Mm. Att man, och det är man ju liksom rädd för. Så det hoppas jag inte att jag... Och sen kan man ju bli fångad av sig själv i andra människors ögon. Mm. Men det är kanske lite det du menar, att man kan vara så intresserad av den här bekräftelsekicken. Ja. Att man tappar bort vem man är. Absolut. Mm. Absolut. Men då har du din dåliga självkänsla. Jag har den att falla tillbaka på. Det är skönt. Det är skönt, Malou. Ja, vad bra. Lycka till. Blir det mer? Du har inte fått några mer erbjudande. Vi får se. Vi får se nu vad som händer. Nu ska den ut. Nu ska den ut. Mm. Men du har ett regiuppdrag, vad jag förstår, framför dig. Ja. Ja, Shirley Clamp. Jag ska regissera Shirley Clamps föreställning. Mm. Så det är jag jätteglad för. Kul. Lycka till, William. Och välkommen tillbaka. Tack.